Välkomna på en musikteater som heter Riddaren utan namn. En spännande saga som vi berättar med hjälp av broderier, videoprojektioner och annat spännande. Välkomna! Kung Wilfred hade 3 söner. Han uppfostrade dem som hans far hade uppfostrat honom. Så de fick lära sig att rida, slåss med svärd och lans, turnera och ett bra bordskick. Ja, då bestämmer jag mitt segerpris själv. Jag tillkännager att ingen ska kunna vinna att gifta sig med mig. Sen vände hon sin häst och red iväg långt, långt